spring till en svart. Jag springer till kattmorfar. Jag springer. Det är bra, Smurfan. Det är bra. Ge upp, Smurfan. Den här gången har jag er. Aj, aj. Åh, jag tror att vi har klarat oss. Tro inte, Klönsmorfen. Spring! Spring så mycket ni orkar, små äckel. Jag får tag på er i alla fall. Mycket snart dessutom. Åh, Gammelsmorfen. Vi trodde att Gagamän skulle fånga oss den här gången. Åh, jag hoppas jag inte får rynkor av det här. Gargamel har varit efterhängsen på sistone. Det där var tredje incidenten på två dagar. Ja, tänk på en sak. Livet skulle vara mycket enklare om inte Gargamel var så elak. Vid alla stora smurfar, där har vi svaret. Jag vet precis vad jag ska göra. Jo då. Och kurs, jag är smartare än jag trodde. Två droppar drakmjölk, ett stekt spindelnät. Det här är den svåraste blandning jag någonsin har smurfat. Den måste ha både styrka och mildhet för att göra Gargamel till en trevlig person. Stackars Gammelsmurfen har jobbat i labbet hela natten. Oj, det är jobbigt att vara ledare. Äntligen är den färdig, min bästa blandning. En personlighetsförbättrare åt Gargamel. Ja! Jag hatar Gargamel. Åh, Gammelsmurfen, det är underbart! Och alltihop var min idé, inte sant, Gammelsmurfen? Försiktigt. Och Klönsmurfen, du blöter mer oss. Jag hatar att vara blöt. Åh, du store smurf, allt mitt arbete. Istället för en personlighetsförbättrare har jag gjort en personlighetsförväxlare. Jag hatar personlighetsförväxlare också. Jag tycker faktiskt om det på något sätt, smurfan. Astrael! Astrael! Jag har en överraskning åt dig! Här är mitt idiotsäkra sätt att fånga smurfarna på! Kom då, snappan! Hörru, stopp du snappan! Du ska jaga smurfar, inte katter! Jag hoppas det här pulvret gör susen, för ärligt talat har jag slut på botemedel. Åh, oh, det är så skönt att vara mig själv igen. Det var inte personligt, Buttersmurfen. Jag hatar personligt. Tack, store smurf. Små smurfar, jag har jobbat för hårt och jag behöver vila. Därför försätter jag mig själv i en tredagars trans. Om det uppstår ett nödläge, läs bara de här orden högt, så vaknar jag. I övrigt får jag inte störas av någon. God natt, mina små smurfar. God natt, Gammelsmurfen. Oh, jag tycker om Gammelsmurfens idé. Ja, vi har allihop jobbat hårt på sistone. Stopp, smurfar! Tro inte att ni kan slappna av bara för att Gammelsmurfen är trans. Arbete före lek, brukar jag säga. Och därför ska jag dela ut jobb åt alla er smurfar. Så nu är det bara att... Det var det fräckaste! Jag ska visa dem. Jag ska hålla koll på vad varenda smurf gör. Eller inte gör. Så jag kan berätta för Gammelsmurfen när han vaknar. Och jag kodar texten så att de andra inte kan läsa den. Vad skriver du, glasögonsmurfen? Det kommer du få reda på tids nog. Vad var det han skrev? Jag vet inte, men jag gillar det inte. De har inte huggit någon bra sved. Det är typiskt. Nåja, jag ska njuta av en brasekväll medan de fryser. Vad konstigt skrivet. Får jag se? Glasögonsmurfens handstil, men det är en hemlig kod. Vad har han för fuffens för sig? Jag förstår inte det här, men han har spionerat på mig. Nej, jag också. Vi kanske skulle spionera på honom och kolla vad det är frågan om. Gör det! Den här är för stor. Jag måste hitta en mindre stock. Fortfarande för stor. Jag vet att det måste finnas någon mindre här någonstans. Glasögonsmurfen har upptäckt konstigt på sistone. Snokat runt, kollat vad alla smurfar gör och skrivit ner det på kod. Nej, men kolla! Han är där borta.
Verkar som man märker ut en väg från byn. Eller till den. Jag måste hitta något som luktar smurf åt snappan. Om ni båda orsakar mer problem än så jag är borta, förvandlar jag er båda till grodor. Nu ska jag tvätta också. Gammelsmurfen kommer att bli så stolt över att jag är den enda smurf som gjort något vettigt här. Där kommer han igen. Och vad han än håller på med är någonting lurt. Sluta nu, muskelsmurfen. Vi frågar honom bara. Glasögonsmurfen, vad har du i säcken? Ingenting som angår dig i alla fall, klundsmurfen. Kom, vi följer efter honom. Om jag bara kunde hitta någonting som luktar smurf. Men vad? Du store smurf. Jag glömde min tvättborste. Titta, där är säcken. Men var är glasögonsmurfen? Kom igen, vi kollar i säcken. Gargamel! Någonting smurfigt. Vad har vi här då? Smurfkläder. Det här är perfekt. Absolut perfekt. Precis vad jag behöver för att hitta smurfbyn. Tack du lille smurf som lämnade den här. Tack så mycket. Och kors, såg ni det där? Det är inte sant. Glasögonsmurfen lämnade något åt Gargamel. Något som hjälper honom att hitta vår by. Så det är det han håller på med. Han har gaddat ihop sig med Gargamel. Gaddat ihop sig med Gargamel? Vi måste väcka Gammelsmurfen och det snabbt. Nej! Lappen är borta! Han har nog gömt den. Gammelsmurfen! Snälla du, vakna! Och det är lönlöst. Vad gör vi nu då? Vi måste greja alltihop utan Gammelsmurfen. Men jag vet inget om att Gargamel skulle vara på väg mot byn. Jag är oskyldig! Både vi och de andra tror annorlunda, glasögonsmurfen. Du får stanna här inne tills Gammelsmurfen vaknar. Jag måste fly och bevisa att jag är oskyldig. Men hur då? Om jag kunde nå upp till det där fönstret. Det måste finnas någonting här. Fixar smurfens katapult! Den grejen, det enda jag behöver är ett rep för att hålla fast den. Det måste finnas något rep här. Sådär. Stopp ett tag. Dörren var öppen. Stora snillen hålls inte fängslade länge. Vi har sökt precis överallt. Fortsätt leta, vi måste hitta honom. Om jag hittar lappen först kan jag väcka Gammelsmurfen och bevisa att jag inte hjälper Gargamel. Okej, snappan. Lukta på de här paltorna och så sniffar du upp de äckliga smurfarna åt mig. Din äckliga hund! Aj, jag ska förvandla dig till en vårta! Den där lappen kan finnas var som helst. Ur vägen, smurf! Jag har massor av smurf för att fånga! Gargamel! Asrael! Det var nära ögat. Gammelsmurfens papperslapp! Jösses! Kors! Glasögonsmurfen är borta! Borta? Han hjälper nog Gargamel att hitta oss! Kom nu, vi hämtar Gammelsmurfen och sticker härifrån! Hoppas det fungerar nu, annars så går det åt skogen! Jag läser detta, vår sista chans! Gammelsmurfen, vakna nu! Lägg av med det där! Det här är en av Gargamels förtrollningar, eller hur? Fel! Det är... Hjälp! Det är Gargamel! Jag läser detta, vår sista chans! Gammelsmurfen, vakna nu ur din trans! Glasögon, muskel! Gammelsmurfen, du är vaken! Jag sa ju det, men nej, du vill inte lyssna. Vad är all sin dag är det frågan om där ute? Gargamel! Snappan, kom tillbaka, det är smurfar jag vill ha, inte Asrael! Vad ska vi göra, Gammelsmurfen? Jag vet inte, smurfan. Håll tummarna. Den här värdelösa blandningen kanske inte är så värdelös trots allt. Men jag behöver er hjälp. Kom till Gargamel, lilla blåkräk. Hej, Asrael kan inte fånga mig.
Då så, muskelsmurfen. Beredd, sikta. Nej, kan inte fånga mig. Azrael kan inte fånga mig. Eld! Vad tusen är det frågan om? Varför ser jag ut som en som en katt? Stopp, snappan! Jag är inte det du tror jag är! Sluta nu, din idiotiska hund! Jag är din herre! Snart slutar blandningen verka och då får stackars snappan lära sig att saker inte alltid är vad de ser ut att vara. Nej, det lärde vi oss verkligen idag. Förlåt att vi drog förhastade slutsatser. Just det. Förlåt att vi drog förhastade slutsatser. Ja, ni ska verkligen be om ursäkt. Därför att det var inte bara oförlåtligt. Jag ska dessutom skriva upp det på den här långa listan över misshälligheter som jag kommer att framföra som... Nåja, nu är allting åtminstone normalt igen.